Då är vi på uppgave 1.11. Tänk en trekant med hjörner, minus 2,3. Vi brukar bara vanlig, man kan inte vara det där. Minus 2,3. Minus 2, minus 1. Och 2, minus 1. B. Vad slags trekant är detta? Ja, det är ju så att vi har flera typer av trekanter. Det här är en rättvinklad trekant. Fordi den har en vinkel som er 90 grader i B. Men det er også sånn at det her er en likebeint trekant, fordi linja fra A til B og linja fra B til C er like lang. Og så vil vi se at den også en likebeint. Lagde den nå.